Det ni fick bygga om den i morse eller? Ja. Fick ni såga grejer också eller? Eller hur? Nej, vi har inte kunnat göra det. Nej. Men hur har det gått då? Har ni fått några poäng nu eller? Ja, vi fick 3 poäng. Ja. Ja, vi var faktiskt väldigt oförberedda med vad vi skulle förvänta oss. Ja. Mm. Men det är första gången ni är med på något här? Nästa år. Ja. Mycket mindre robust. Okej. Ni är förberedda. Ni är bättre sensorer. Ja. Men har ni hunnit prova någonting på skolan också? Ja. Ja. Det var lite svårt. Vi hade bara en massa A4-papper. Ja, okej. Så ni kunde inte bygga någon riktig bana sådär? Som, Nej. Ja, spännande. Det blir extra mycket utmaning när man väl kommer hit. Det gick ju att köra med det. Ja, det beror på att jag är väldigt stabil robot. Det är det som är liksom fördelen med den här. Jag tror att det är nog den mest stabila roboten vi har haft idag. Så egentligen, det är ingen kul för roboten, men banorna, de kanske är lite... Ja, det är fler banor helt enkelt. Ja, man ska säga att man måste välja kläder efter väder. Men i andra tillfällen så ser den ju, precis som du säger, den ser robust ut, den är intelligent, den har sensorer. Men... Ja. Ja. Ja, men jag tror att problemet med den är, vi var inte riktigt förberedda den första gången vi är här, vi visste inte riktigt hur vi skulle bygga roboten. Vad tror du, nu börjar det bli lite varmare ute och snart har försvunnit, får du ha den som gräsklippare? Ja, det skulle nog funka. Det här skulle nog passa med ett utomhusverktyg, även med precision. Alltså kanske som en väldigt bra guide när man är ute och går med dem. Ja, kanske som en turistguide här. Salt, grunt, varmt. En lite mindre variant av peppar. Ja, kanske det. Kanske i framtiden. Ja, det handlar riktigt till utvecklingen. Ja, tack. Nästa.